Jag sa ju det i början att jag brinner ju för det här med att hästarna ska egentligen få äta mer mångfald av gräs. Och jag är jätteledsen för att våra ängsmarker i Sverige växer igen och har gjort det de senaste 100 åren. Mm. Och det är svårt, så det är lätt att bli lite historielös när man inte känner till hur det såg ut i Sverige liksom för 100 år sedan. Men det finns något som heter slotter och det utövade man ju på utmarker förr i tiden för att man tog vara på allt till hästarna och korna och djuren och så. Och de ängsmarkerna, de hade ju en jättestor artrikedom av magra örter som är långsamväxande och som kräver mager jord. Mm. Och där finns det också, länsstyrelsen försöker ju skydda de markerna för de är ju jättebra för pollinerare och sådär. Alltså det bidrar ju till biologisk mångfald för det är ju så otroligt, otroligt många typer av växtarter där. Så där finns ju verkligen en mångfald och jag vet, jag har pratat med gamla bönder i Värmland som sagt till mig så här att ja du vet förr i tiden då gav man ju kossorna som var lite hängiga och sjuka. Då fick ju de det här bästa utmarksängshöet, det kallar man ju för läkehö. Ja. Och jag har fått chansen att skörda ett sånt hö när jag bodde uppe i Värmland. För då fick jag vara med länsstyrelsen i ett projekt där de betalade, för, eller de lånade ut slotteraggregat och allt möjligt för att vi skulle gå och hand... vad heter det? Slottra? Slå med lie eller? Nej, vi slog en sån manuell slotterbalk så vi gick med den och vi slog med lie. Och vi satte upp hästörar och det skulle ju skötas liksom... supernoggrant. Man fick inte ens lämna höstlöven kvar på ängsmarken. Det förmultnar och bidrar till gödsling. Så den typen av ängsmark som var där, den var beroende av att man fagar eller vad det heter, att man krattar varje höst och att man inte lämnar höet där. För en del bönder som har utmarker, de bara betesputsar och lämnar kvar. Men det får man alltså inte göra för det bidrar till att marken blir mer gödslad och den ska vara mager för att örterna ska trivas där. Mm. Och trivs inte de och det kommer snabbväxande örter och gräs, då tar ju de över och konkurrerar ut. Så det måste skapas rätt förhållanden i jorden. Och sabbar man det så får man vänta 100 år till nästa chans om man nu skulle vilja börja om på nytt med en ny liksom, markplätt. Så det är inte bara att liksom, beställa fröer på nätet och så fixar man liksom, en ny äng. Utan den ska vårdas. Så de la mycket energi, tid, pengar och resurser på att hjälpa bönderna att göra det. Så det blev väl lite bidrag för det. Och jag tog i alla fall reda på det här höet som vi fick ta på den ängen. Och vi hämtade det med bil, pick up och med någon sån här stor balvagn. Och liksom fick häva in det. Och när jag sen skulle använda mig av det här höet, jag kan lova dig Anna, det luktade som ett örtapotek där inne i stallet när jag skulle hämta det i ladan. Det var inte som något annat hö jag har gett mina hästar. Nej. Så jag är ledsen för att det inte finns så mycket såna här ängsmarker idag. Och dessutom så finns inte kunskapen att ta hand om dem, att de är viktiga, att de är värdefulla. Utan bönderna, de tänker väl att det är ingen som vill köpa det där. Men de hästägarna börjar efterfråga sånt. Och kanske vill betala mer för det. Då skulle man kunna köpa det och ge det som lite extra tillskott istället då. För att vi gör som du sa häromdagen att vi importerar ju mat och säckar och pellets och sånt till hästarna. Jag köper ju höpellets och flourish utav er och det kommer ju inte från svenska marker som jag har förstått, eller? Nej, det gör det inte. Och det är ju en sån dröm vi har att försöka inspirera våra höproducenter att börja se efter mer bredd. Att börja och ta hand, precis som du är inne på Anna. Så, och jag känner egentligen att det är läge nu. Det var inte det för 10 år sedan. För då var man fortfarande i sin bubbla. Och man såg egentligen inte hur utvecklingen gick. Men jag måste säga att det är liksom ett slöseri med det som finns där ute. Och jag har full respekt för höproducenterna. Att de måste ha avkastning och så vidare. På det de tar fram. Men jag tror, alltså läkehö. Alltså det var ett sånt otroligt fint ord. Och jag ryser med. Ska vi och sälja det på burk? Ja men alltså, är det inte där vi vill hamna? Att vi faktiskt kan ge våra hästar det de behöver näringsmässigt. Av det som vi kan liksom bruka jorden. Och där handlar det ju om, och jag vet att SLU de har ett pågående studie just för att se olika typer av gräsarter. Men vi behöver ha mer kunskap. För vi vet inte det idag. Och vi behöver också ha lantbrukare och höproducenter. De är ju experter. Liksom. Det är ju de som får ta över den taktpinnen. Och liksom
förklara hur man kan göra. Och det tar tid att ställa om också. Och det är också full respekt för. Så att vi får väl se kanske en 5-10 års period framåt. Men bara vi börjar rulla bollen. Så vi måste tror jag det. Vi måste prata med bönderna. Och prata med lantbrukarna om det här. Därför att det är sånt... Ja, men det är sån uppdelade olika världar, ridsporten där och lantbruket där. Men vi är ju väldigt beroende av att lantbruket ska ta fram rätt produkter för hästarna och skörda rätt typer av hö och sådär.